så att dansbandsmusiker när de får ligga alltid själv. De sätts på sådana fina handskar på det här sättet. När de ringer? Mm. Mm. Det är kanske smart. Arbetshandskar. Mm. Som man förstår som är delikat och fin. Sina arbetsredskap. Ja. Det var smart. Läste du lappen? Lämna vattnet på din. Jag vet inte riktigt vad man menar. Innan du dricker. Det står ju. Det står ju inte. Det står bara lämna på din. Det står bara lämna på din. Det är som att man ska gå härifrån lämna på. Mm. Svårt att veta. Men jag tänker att du där menar. Eller så att ta tag i någon kommer. Riktigt vatten. Vatten. Jag har lärt mig att man ska, om man har sån... Sätta på vatten där den inte har varit vatten på ett tag. Ska man sätta den på varmt. För då vet man att när det kommer det varma så har det liksom... Nytt vatten så att säga. Du vet att det kallar är nytt och då kanske det bara kom från den varma ledningen. Jag sa inte att det var rätt. Jag sa att det var ett knep. Man jag sätter det på mittemellan. Börjar kanske. Mm. Nej, det brukar ju vara så att när man känner att det är riktigt kallt. Ja. Då vet man att det inte har varit inne. Nej, precis. Det är så här legionärssjuk. Så att du bara får det i och en sån sjukhus. Sjuka. Ja. Vi kan se att Hardcore Superstar har varit där. Skål! Skål! Har vi skålat? Jag har inte skålat! Last call. Vi måste alkohol. Vi måste skåla. Viktigt. Ja. Vi ska prata om den här gyllene triangeln. Saker man inte ska säga när man står på scen, som alla säger i alla fall. Jag kan ta exempel nummer ett. Baserat på platsen jag är. Tjockmok! Och personerna som är där är så alkoholpåverkade att de inte vet vilken plats de är i. Så jag har ingen funktion. Om det är så kan det vara en funktion. Så bara, ja, just det. Ja, vad är nummer två? Skål! Skål! Har vi sagt skål? Jätteviktigt att skåla. För det är så väldigt coolt att dricka alkohol sen. Men det är ju, och nu, det är inte så många, för nu, de enda som kan spela nu för tiden är ju de som är seriösa musiker och de kan ju inte dricka alkohol för att inte spela. Så de skålar ju sitt så här loka som de har fått på stället. Skål och har vatten! Finaste vattnet. Ja. Vad är det med då? Det är sånt. Mm. Det är en tredje. Tredje. Jag har nummer tre. Det är... Alltså, det värsta gången jag såg någon använda det här var när det var typ tre personer i publiken. De sa, kom igen då! Det är så oanvändbart utrop. Vi gör vad? Robin gjorde väldigt mycket under sin tidiga karriär. Kom igen! Hon var ju så ung så det kan man ju kan skylla på det. Men, var inte det men vad betyder kom igen? Vad är det som ska hända när man säger kom igen då? Är det hoppa? Vilken reaktion är man framför sig? Ska man klappa? Alltså var det inte tillräckligt bra för att man vill klappa och hoppa innan? Så blir det inte så att man säger kom igen då. Då kan man kan säga hoppa. Det är ju kul. Ja, det kan man säga. Death Star är ganska bra. Han brukar säga saker så bara klappa. Han sa verkligen så här order. Typ det är jätteroligt. Han gör det ju med glint i ögat. Eller han, vilken var det då vi såg? Vi såg några på rockstage på Sweden Rock. Något tyskt band som hade så här jätteavancerade sånggrejer. Så sjunger vi såhär, wow, wow, power wow, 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 du, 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 wow. Okej, okay. Alla bara, alltså jag tycker ändå att jag är ganska musikalisk. Det var uppdelat, man bara såhär, nu ska ni sjunga med. Och det är uppdelat i fyra delar. Det första är, wow, alla bara, wow, sen andra bara, wow, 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 wow. Ja, alltså, håller de på såhär, okej, nu tar jag alla fyra pengar.
enkel rolllåt. Det är wow. Ja. Men vi tvingar in nu sjunga med. Jag glömmer alltid säga förutsvaret om det. Ibland säger jag det. Kan vi göra på någon annan turné. Vad är det fjärde? Det är en till. Fast du sa triangeln. Nej, jag sa triangeln. Ja. Det skulle vara fyrkant. Du sa det är fyra. Du brukar säga att det är en triangel. Nej, jag gjorde så här. Du sa inte vad jag gjorde. Fast du sa triangeln. Ja, Sweden var för roligt, för det där var ju flera gånger. De gjorde de här så, inom loppet av sekunder. Han bet av alla. Sweden Rock! Skål! Norge! Kom igen då! Ska jag byta om? Vad är klockan? Ja. Det ja, 5 minuter efter vi skulle ha börjat spela. Hon är halv. Okay. Nej, då kan vi prata lite. Kom på det sista. Men det finns ju många sådana som är ganska dåliga, sådana här Moni Bra. Det är dåligt. Men är det inte det då? Moni Bra! Det kanske är det. Ja. Den är ju ganska dålig. Jag tänker att det inte är den, men det känns inte rätt. Moni Bra. Tack så mycket. Moni Bra är ganska dålig. Ja, Moni Bra är jättedålig. Alltså, den är jättedålig. Varför vill man? Och svaret är också fantastiskt, oftast. 99% av fallen. Så är frågan. Moni Bra! Besvara publiken där med åh! Vilket kan betyda ja eller nej. Lite oklart. Eller jag vill ha en kebab. Ja. Ska vi gå och dricka öl i plastglas? Kan betyda vad som helst. Inte tydligt svar. Så att man ska... Det är därför... Men allt som har med rock att göra, det är därför vi är så stora och kända. Ja just det, för att vi är så bra på allt. Vet precis vad man ska göra. Ja, framförallt att vi ger ett väldigt kompetent intryck på scen. Och mellansnacken, att det känns som att det har vi jobbat på länge. Liksom. Man har kunnat tänkt igenom allt. Ja. Så är det. Det är nyckeln till framgång för oss i syndrom. Att vi har tänkt igenom allt. Ja. Hur länge brukar du tänka igenom dina mellansnack? Men jag brukar... Du brukar planera lite grann. Ja, fast jag ibland. Det beror på vad det är för... Det var ganska kul, vi spelade på Malmöfestivalen med Labbom. Då hade vi liksom så jävla tajt om tid. Så då hade jag bestämt vad jag skulle säga. Och du hade bestämt också lite, i alla fall tema. Mm. Och det kändes väldigt proffsigt att faktiskt bara säga det som man tänkte direkt. Utan bara, vi kör ju bara... Och då framstår vi inte som proffsiga, men som hjärtliga. Ja, precis. Det är viktigt. Men vad är viktigast? Proffsighet, hjärtlighet? Ja, men vad är proffsighet då? Alltså egentligen. Det är ju så jävla ointressant. Ja, att vara kompetent. Alltså hjärtlig däremot. Det är ju jätteviktigt. Är det något som man så här inte vill höra som musiker, så är det vad duktig du är. Vad proffsig du var. Okej. Vilket kompetent spelning. Ja, precis. Det är ju så ointressant. Vem vill vara bra? Man vill ju vara... minnesvärd, tänker jag. Ja, just det. Det är, precis. Det är väl där man lever. Sen bra. Är det något man ska lyckas med att folk ska komma ihåg? Det är ju alltid målet. Alltså är det 5 band man spelar med, eller 2, 3, 10, eller man är på en festival, så vill man ju att folk när man går därifrån bara, just det, det där bandet. När de där stadiga. Alltså det spelar ingen roll varför, det är inte jättemycket. Det är ju jättestöd som kommer att göra en så positiv anledning. Ja. Det är inte jätteviktigt. Det ska bara sticka ut från allt annat. Nu sitter vi här. Riktigt vi lyckas med ganska bra. Nu sitter vi här i Jokkmokk. Backstage Jokkmokk. Vi fick backstage. Förra året så fick vi inte komma in backstage. Vi fick bara stå på sten och byta om på scen. Så vi har fan den här turnén och vi har verkligen kommit upp oss. Mm. Det är jättemysigt. Det är lite kök och toa och så. Jättesnällt. Mm. Ja, verkligen. Eller en kavla. Ja. Ser den smart ut då? Det står grease på den. Alltså, yeah, nej. Alltså mitt grease. Grease som är... I'm a pig. I'm a lover. I'm a...
Som i Grekland. Ja, som i Grekland. Ja, okej, okay, det kan jag ingen låt på temat. Jag kan bara Grease-låta. I got chills, not flying, and I lose the control, cause the power you're supplying. It's electrifying, you better shape up, cause I need men. Okay, so all the in-between talks will be in English today, for a change. I don't know, the people, I assume that most of you haven't experienced syndromet live before, that's us, syndromet. But we spend most of the time talking and not so much time playing, so that's the thing we do. We only know 7 songs, so we're like trying to drag the time out, yeah, so we can play for longer, yeah, but without having to learn any more songs. Exakt, that is exactly the plan. Yeah. Och för alla våra svenska tittare så är vi syndromet från Karlshamn. Vi har åkt ända från Sveriges sydkust, det är helt sant, hit upp till Jokkmokk för andra gången. Det är ju fantastiskt. Och tack så jättemycket till Jokkmokks kommun och i synnerhet Anna-Karin som har hjälpt oss, låter oss komma hit. Det är jättefint. Tack så jättemycket. Jag är glad att ni kom på att man kunde vända på den bänken också. Vi får bara komma ihåg att vi vände tillbaka dem. Så inte folk bara, ja, de där syndromet. De kom och vände på bänkar och vandaliserade. Ja, man kan ju se den här ris- och rosspalten i tidningen. Det var några som kom och vände på bänkarna. Ibland skrattar jag lite när jag sjunger en ganska allvarlig låt. Och det är för att då ser jag minerna och ansiktena, ja, på alla som går och kör förbi. Det är förutom den här ris- och rosspalten vi kommer få för att vi har vänt på bänkarna, så kommer det vara bilolycka på Centralgatan i Jokkmokk. Någon körde in i någon annan när de stirrade på scenen. Hoppas det. Det är värst med någon som kommer från det hållet. Ja, de måste vända sig. Ja, men något av dem stirrar. Ja. En Låt. Annan grej som vi har tänkt på, vi kommer ju söderifrån. Det är ju att vi har ju, kolla upp. Ja, klart. Nej, i bilen. Jag ser bilen där. Ja, det är att ungdomar i Norrland är mycket mer ute och cyklar på sina cyklar. Ja, det än ungdomar där vi bor. Det är bara latmaskar. Där sitter de hemma med iPadsen. Men Gold Norrland. Ja, verkligen. Och alla är alltid väldigt bra på att cykla på bakhjulet. Extremt. Och nu när vi står där så såg jag några som kör förbi med moppar. På bakhjulet. Pretty impressive. Det är impressive, ja. Vi får lära oss det här nu. Det är ju vår andra vända runt om i Sverige. Vi körde ju en sväng förra året och spelade här då också. Då med otroligt kort varsel. Det var liksom bestämt på morgonen att vi skulle spela här på eftermiddagen. Men det var fantastiskt. Det kom massor med folk. Det var jättekonstigt. Det är vi jätteglada för. Vi är också jätteglada att ni har kommit. Ja. Ni som kom hit idag. Ja, sätt oss på ICA. Det är någon som har varit affischerat runt om. Ja. Tack så mycket för det.